två, tre. Parapapa, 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 parapapa. Här är jag darrarna mig från Götet, lite packade och lite bakom nötet. Förra månen stod vi spensiga upp på kravallstaket. Tänk att om en gång var vart en brudmagnet. Vi partaljade tills någon slängde ut oss. Nu för tiden är det mera kom och skjut oss. Då vi minns vår sköna ungdom när vi var så mycket mer. Känns det ännu mera vittigt när vi ser att vi är fulla och fattiga och feta och har krökat bort varenda gage med seta. Om man inte slått igenom när man har fyllt 35, full och fet och fattig man går hem. Nu för tiden ses man på det sociala. På den gamla goda tiden blev vi plockade till jobb. Nu för tiden blir man plockad på en lopp. Det stod lika mycket folk kring oss som sator. Nu för tiden är det mera undan bort. Vi var överlägsna gänget och vi höll publiken kort. Men den lilla fangsen var inte tömmen bort. För vi är fulla och fattiga och feta och har krökat bort varenda gage med seta. Om man inte slått igenom när man har fyllt 35, full och fet och fattig man går hem. Gör vi är fulla och fattiga och feta och har rätt bäst med kompisar till geta. Om man inte slått igenom när man har fyllt 35, full och fet och fattig man går hem. Parapapa, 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 parapapa. Tack så mycket. Välkomna publiken ut i vårt avlånga land. Då är det så här. Vi heter Jävla Namma. Vi spelar i en timma knappt. Och sen går vi ut och festar på stan. Och hoppas att ni har börjat redan nu. Åh herregud, det är väl fan inte gott att konfronteras med det här. Hela redaktionen och kontoret ser ut som att en tigergäng har pippat i en flottaffär. Rödvinspölar, någon har diarréat med sprut. Under vikväxtfonden fallit ihop, tittar tre sköna huvuden ut. Och herregud, det var fan inte gött att konfronteras med det här. Toaletten har spruckit och fallit isär. Och på golvet 4 centimeter piss ungefär. Nu får vi byta ihop och tillsammans ge det sista vi har. Det är detta idag, bara 2 timmar kvar. Kamratposten måste bli klar. För genom regn och rust och fylla och snus och värre saker än som skett igår. Och denna vassprodukt kommit ut i över 100 år. Och hur en världen den hem i lådan eller ut i affär. Och de som slagits på fylla mot spansk militär, de kan nog fan klara det här. Så det är vi dos och Dio, Loka och Treo och ett par koppar räligt svart. Läcka fram en enkät och jag trollar med knät. Och första sidan är gjort på en kvart. Läcka en bild, kör en hel sides bild. Och Kajsa Berg, Kristi, hittar kavang. Sen är saken bit. Och vi delar en spliff och hela gänget drar ut på bataj. Kör en tjocklapp på, alla är på. Sen en vin några efteråt. Sen blir det grått bassäng och en vallig på späck. Och jag är sketfull och bakfull och på. Det bor en härlig tjej, några hus ifrån mig. Jag skevar dit och får se vad det ger. Jag hämtar ut min rock, får en grogg i min hand. Men jag kan inte dricka något mer. Jag har min egen nyckel, ramlar in i hennes hall. Jassar in i rummet, drar min panna i en pall. Glider ner i sängen,
villar runt och slickar på. Med brösten känner jag igen, sen läpparna var små. Borsan, vad fan gör du i Jennifers säng? Hade tänkt jag skulle somna mellan någons bröst, men nu verkar allting sluta i ett handgemäng. Denne killen borde flytta många mil ifrån min navelsträng. Morsan, vad fan gör du i fast i Jennifers säng? Tack så hemskt mycket. Jag hoppas att ni jublar där hemma. För det är synd att man kan vända kameran och visa ett totalt mörker. Oj, vad svart det är, Tom. Jag vet. Kallt är det inte i alla fall. Tänk 35 grader i Malmö. Det är ju nästan, vi hade kunnat ljuga och säga att vi är just i Malmö. Men vi är faktiskt där. Ja, vi kör en annan. Ett riktigt jävla epos. Ska vi köra den? 4:36 lång är den. Vi klockade den förut. Är ni med, gubbar? En, två, och en, två, tre. När Marie kom in i rummet sa hon det som alla redan tänkte. Här luktar det ronk. Alla ljudtidningspengar de tjänat. Så de mötte upp Lucia redan tillsatt. Där Lucia hade varit och tränat. Fan vad hästigt jobbat sa hon, ska vi ta oss en färd. Här blir det gott och platt för hela vårt gäng. Staffan sa vi drar till Staffel Lindgrens värld. Ni vet att bocken har ju tjatat till dig. Bocken! Så de tog en sväng hem. Först öppna sin bag och rejpa bocken som jobbat i hallen. Bocken hade redan hunnit gå härifrån. Då gick i hallen. Fan, bocken är ju torsk på Pippi långsamt på så. Men ska vi åka får vi dra på minuten. Tomten skrev en post till att han satte upp. Han var ju äldst och tog de hårda besluten. Vilken jävla trip, vilken resa det blev. De mötte Båtsman och Klang när de med bullerby knep. Kartografer och Skorpan som någon som dog. Hade jobbat med helv och mina han gick och dog. Och i bilen hem var det världens galej. Staffan skrek jag i Emil och han löjlade sig. Men de sa det här var det bästa vi gjort. Men när de kom hem så dog det rätt fort. Bocken! Han hade frikat totalt när han såg lappen i hallen. Bocken! Och skvätt ner hela rutan med den heta marschallen. Bocken! Han hade revit i glas och blodat i toaletten. Bocken! Han hade hittat en gaffel och gått löst på parketten. De blev rätt knäckta när de såg vad som hänt. Inget tårar och inte blev torrgod. Bocken var ju känd för ett rätt tätt temperament och hade redan en villkorlig dom. Fan, vi packar våra grejer innan han kommer hem. Skräck Lucia men så kämpar mot gråten. Tomten hade redan börjat ficka med sitt och köpt biljetter till Amerikabåten. Och alla väskor fram och de rev i panik. Och från bockens rum hörde Staffan musik. Då han släppte allt, lugnade ner sig i kraft. Men vet vad de andra om att suga sig fram. Och vid bockens rum låg det fimpar och bajs. Och en sked stack upp ur en blått burk med majs. Då de bröt sig in och så skit överallt. Och en svettig och rufsig kristall. Han hade inte ens läst vad tomten skrivit på lappen. Bocken! Han hade helt klart bakat och raskat huvudet i trappen. Bocken! Han hade revit i glas och krossat spegeln på dass. Bocken! Han låg och skakade på en nerpissad extra madrass. Bocken!
bocken. Bocken. Tack så hemskt mycket. Vid det här laget så brukar ju folk vara rätt fulla på våra konserter. Det är nu naturligtvis också idag, vad vet jag. Ni kan säkert skriva på Facebook-sidan och berätta hur läget ligger. Ni som inte har sett oss förut, det är ju tråkigt att vi inte kan skaka hand på något sätt. Inte nu i alla fall. Hör av er. Om, ja, så kan vi göra förresten. Eller som Stellan brukar säga, han fistbampar folk. Men det är ju en gammal historia han inte vill ta upp nu. Gamle Moses gick runt med ett sju jävla skägg under påsken i Kanan och målade ägg. Han fick tavlor av Gud under natthimlens valv och blev vansinnig på brorsans gyllene kall. Ja, legenden om Aron och hans dumma staty har man läst om i Bibeln sen Bibeln var ny. Men vad gör han idag? Han var sann, det var svag. Tar han fasta på judarnas slag? Han är död, han har varit död i 3000 år. Han är död, och bröderna nu finns inte ett spår. Det var världens palaver, det var putting och bråk. Men de flesta ger fan i hur det gick efteråt. Av kalven som orsak för händelsen var finns det inte en molekyl kvar. Jesus Kristus gick runt i ett okristet land och förrättade mirakel på löpande band. Gjorde vatten till vin, botade pesten en sväng. Han fick gamle Lazarus upp ur sin säng. Ja, grannen om Lazarus kan den nog vara. Men om vart han tog vägen har man inga svar. Gick han långt, gick han kort, var nöjd med sin kropp. Detta vänner har vi kollat om. Han är död, han har varit död i 2000 år. Han är död, av Lazarus nu finns inte ett spår. Jesus sa, hur gubbe, ta sängen och gå. Och så gick han ett tag, men så dog han ändå. Från kroppen som gick, miraklet är barn, finns det inte en molekyl kvar. Rai-di-dai-di-dai-di-dai-di-dai-di-dai-di-dai. Isaac Newton gav framåt en ny mekanik. Rablad av kungen och ärad och rik på hur kraften att drar och planeternas dans. Vad slog det ur Robert Hooks korrespondent? Robert Hook tände till, skrev en bok där han sa att han blivit förrådd och vilket svin Newton var. Men den här kanske slutade bra, ville veta vad Hook gör idag. Han är död, han har varit död i 300 år. Han är död, och rummet och du finns inte ett spår. Fick han stöd av kollegor och tröst av sin fru. Ja, det är skitsamma nu, utav hjärnan som fang hur planeterna drar. Visst inte en molekyl kvar. Rai-di-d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 ai-
ride-di-di-di-da, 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 ride it down. Ska inte säga det att det är så jävla varmt där uppe, för det vet ni ju redan, för det är ju varmt överallt var ni än är någonstans, men det är jävligt varmt där uppe. Åh, vad det hade suttit fint med lite fejkapplåder nu. Vad är det som händer på söndagsmorgon? Vad är det för läpp i ögon och mun? Dunnar ut rummet och jag måste ha tobak. Tar i med några trens och bil och en loback. Kärlek måste vara kärlek. Måste vara kärlek.
kärlek. Måste vara kärlek. Jag kryper runt och luktar som en dass på centralen. Och jag kvittar ni manöver och på mer än jag äger. Vill lösa många låt som en sabel i sexan. Och att en fil en halvflaska jäger. Kärlek. Måste vara kärlek. Måste vara kärlek. Kärlek, kärlek. Måste vara kärlek. En vers till. Jag sätter mig i sängen och då dundrar raketen. Jag vänder mig mot väggen och då lyfter raketen. I en spia simmar sips som en båtpacker prins. Ketchup och min på mina vita jeans. Wow! Kärlek. Måste vara kärlek. Måste vara kärlek. Och kärlek, och kärlek. Måste vara kärlek. Satt för en kvart när jag såg den där tjejen. Vågade inte gå fram när det var det som var grej. Så tog mig en öl för att bli lite vass. Sen tog jag en till. Sen snek jag på dass. Köpte lite käk och en vinare till. Sen... Du skämdes dem. Sen vinare till. Sen en sexa stark som en järnek. Sen måste jag ha svimmat av kärlek. Kärlek. Måste vara kärlek. Måste vara kärlek. Och kärlek, och kärlek. Måste vara kärlek. Juice, jag måste ha juice. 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 Måste vara slut. Tack så mycket. Vi tänkte att vi skulle ha haft... Förra gången vi gjorde detta, då fick vi faktiskt feedback ifrån folk att ja, nu har ni fått tre meddelanden här att de har öppnat upp sin dator och sneglar lite lätt på den här streamingen. Vi heter Jävla Namma. Ni som vet vilka vi är, det är ju tråkigt att vi inte kan spela live i år. Det här är inte ens det näst bästa. Det näst bästa hade varit att sitta och dricka med oss, tror jag. Men i tredje plats så kommer nog att vi spelar här. När farsan fyllde 50 bast ånglade med en bias havakvast. Och morsan stod på stort och björn och kokt i papp. Och vår bråken stod på huvudet i vår källartrapp. Och farfar stod och spände sina åderbrak. Visade dem som kom för nära in och snopp. Och brorsan satt på bilen med en Birkenstock. Kastade frisbee med en toalock. Och det var raka rör och fulla stok. Släppiga skit som klibbar ihop. Jag stod på öronen. Jag måste gått i en grov. Håll i det baby, nu gör rummet en lov. Mormor åt en bunderband som kaffedopp. Och dök igenom fönstret med en fosbryflopp. Och morfar satt och huk och hävde fönsterputs. Och lillebrorsan kramade en katt till döds. Och farfar hädde bort och han var helt kanon. Och morsan körde huvudet i en halv melon. Och brorsan köpte fika för en tusenlapp. Och dunkade i bordet med en kukad trapp. Och det var raka rör och fulla skog. Svettiga skinkor som kibade ihop. Jag stod på öronen, jag måste gått i en grov. Håll i dig baby, nu gör rövet en lov. Oh,
aldrig druckit något så varslöst hela dagen. Sen tog jag farsans BV ner till stan. Jag träffade gänget i Orjans närbutik och sen slog jag sin på ett kristet stik. Och det var botsmått på ett hejdöst jävla guld. Först låg vi och tröck i en gödselstack. Bröt oss in på en BV-mack. Stal 25 cigarettpaket. Brände rätt in i ett järnstaket. Hon hade långt, långt hår. Hon var bara 16 år. Henne var ju 4-5 stycken på igår. Walk on! Där stod Angerids Conny Ledersnäck. Junkade sluta med moppedäck. Fullt syn igenom först på ett chaffisak. Satt brorsan och sket på ett lastbilslag. För just stora nya lind. Där vi slog oss upp på scen. Och det var botsmåttpung och ett hejtlöst jävla gung. Och det var botsmåttpung och ett hejtlöst jävla gung. Oh yeah. Ja, det var den det, eller de det. Jajamän. I normala fall så brukar vi stå och köta rätt länge mellan låtarna. Det betyder att man kan ta en liten kissepaus. Alternativt att man dricker lite öl. Det brukar jag göra. Men vi har blivit ombedda att hålla käft idag. Ja, och framförallt ska vi spela... Inte jag. Vi ska trycka in så många låtar vi kan på den här heliga stunden. Så om ni är kissenördiga, knip. Vill ni prata mycket, knip. Nej, är något annat, knip. På måndag sa jag till min tjej att på tisdag skulle jag ut. Spela lite kort med grabbarna och dricka en öl. Men då sa min tjej direkt att det skulle jag inte. Tack, vi kniper och går vidare på ett annat. Jajamän. Oh yeah. Oh yeah. För det ska komma en dag när jag lägger upp planar, när jag träffar på Jesus. Ska jag ge honom en smäll? För det ska komma en dag när han får ta förklara vart i helvete han stack i fredagskväll. Man säger att Jesus håller efter de svaga. Han ser efter de fulla och han ser efter de små. Men om vi säger så här då, om vi snackar i fredags, vart i helvete tog Jesus vägen då? Jag hade tagit en öl, jag hade tagit en whisky, jag hade tagit en frikväll, jag hade tagit mig ut, jag hade tagit en taxi, jag hade tagit mig downtown till ett ställe där jag aldrig varit förut. Och det ska komma en dag när jag lägger upp plan, när jag träffar på Jesus ska jag ge en smäll. Det ska komma en dag när han ska förklara vart i helvete han stack i fredagskväll. Och jag tog posto i baren, beställ in en caprinja, beställ in ett glas nötter, beställ in en Big Franz, beställ in en Tom Collins, beställ in en Tom Glasberg. Och jag kände att nu vankades det dans. Så jag äntrade golvet, började vika på röven, slängde av med min tröja. När jag fick mig en knuff, då vände jag mig ilsket. Och då hörde jag Jesus, jag står bakom dig om du vill mucka gruff. För det ska komma en dag när jag lägger upp planar, när jag träffar på Jesus ska jag ge honom en smäll. Det ska komma en dag när han ska förklara vart i helvete han stack i fredagskväll. Och med ölen i blodet och med Jesus i ryggen gick jag loss som en pitbull.
Och jag klippte till allt. Så jag fick mig en sketen. Och jag föll som en fura. Och när jag vaknade var det snutar överallt. Och jag blev tagen i nacken. Upp med armen på ryggen. Gick förbi garderoben. Fick tillbaka min rock. Följde med till piketen. Och då hörde jag Jesus. Du kan ta han om du satsar på en knock. Men det ska komma en dag. När jag lägger om lana. När jag träffar på Jesus. Tar jag igen en smäll. Men det ska komma en dag. Han ska förklara. Vart i helvete han stack i fredagskväll. Och jag tog sikte mot halsen. Och jag tog ifrån tårna. Och jag svingade kraftfullt. Och jag missade stort. Och jag trycktes mot gatan. Och jag krossade näsan. Och jag började inse vad jag faktiskt gjort. Och jag satt där i häktet. Och jag grät som en fjortis. Svepte in mig i filten. Hördes rösten igen. Ja, det här var ju tråkigt. Men det är sådant som händer. Och vi träffas säkert nästa helg, min vän. Men det ska komma en dag. När jag lägger upp lana. När jag träffar på Jesus. Ska jag ge en smäll. Det ska komma en dag. Dans då förklara. Vart i helvete han stack i fredagskväll. Det ska komma en dag. När jag lägger upp lana. När jag träffar på Jesus. Ska jag ge en smäll. För det ska komma en dag. Dans då förklara. Vart i helvete han stack i fredagskväll. Jajamän. Nu blev det inte kallare, kan jag säga. Nej. Ja, vi har någon kompis i Oslo som önskat den här låten. Nej, inte ni. Jag har. Han önskar den här låten. Vi kom hem till honom en gång faktiskt. Han visste inte om att vi skulle komma hem till honom. Men det gjorde vi. Då var han och tränade. Och så undrade vi, varför är du inte hemma för? Det tog honom en timme att cykla från gymmet tillbaka till sin lägenhet. Det glömmer han aldrig, tror jag faktiskt. Då hade vi stuckit när han kom. Ja, ornitologi. Och zoologi och lite annat. Är det med, pojkar? En, två, och en, två, tre, fyr. På natten efter festen satt jag ensam på altan. Och rengjorde mitt älskade gevär. Gatsåkassatet hade rasat hela dagen. Folk hade däckat lite här och där. Jag varvade ner med konjak på min egen efterfest. Björnduktens tjus utav ett skrik. En björnduk upp i brynet. Och fy satan vilken bäst. En kvinna sprang för livet i panik. Jag höjde mitt gemär mot kinden. Siktade och smack. Björnen stöp och jag sprang fram. Och kvinnan skrek och stack. I den kalla vinden blev jag lite nyktrare. Och såg på världen lite mer som världen faktiskt är. Och såg att björnen som jag hade skjutit var en ejder. Ejder. Då höll min näve var en såg. Ejden som låg där i bitar var ett nerspydd. Skriket jag hörde i fjärran var ett tåg. Röster hördes ifrån huset, lampor tändes här och där. Folk hade vaknat till när det tog fyr. Jag insåg att det kunde bli en rätt så stor affär. Om kvällen såg en vågar äventyr. Bevisen måste döljas, ögon ligga kvar. Och elden gömdes enkelt i min rock. I skjulet bredvid huset låg en spade och en hink. Fågeln ner i hink
och på med lock. Jag slet och högg och svettades och grävde i en brant. Med kärlen gjorde marken hal och baden bara slant. Och i den kalla vinden blev jag lite nyktrare och såg på världen lite mer som världen faktiskt ser. Och såg att spaden just stött i marken och någon slapp topp. Marken som gjorde sånt motstånd och någons rygg är den som låg där i hinken och någons whisky. Jag var naken, jag var packad, jag var trygg. Nu ska vi spela en annan låt. Vem har gjort låtlistan? Det är ju faktiskt en gemensam insats där. Det är låten med 12 nu. Det var jävligt bra när vi skrivbordsprodukt. Ja, så bra det på pappret, ja. Vi kör nästa låt. Varsågoda. Det har varit någonting i luften hela dagen. Ikväll är det ett jävla tryck på stan. Sen i fredags har vi haft någonting på känn. Kväll är det nog Jesus dags igen. I lördags morse var han död och kall och grå. Men han har lovat att på tredje dagen uppstå. Och fast Judas stack att dig 11 killar samlar sig. Det kan bli så jävla roligt Jesus, det är upp till dig. Upp och hoppa Jesus, come on! Ska hela jävla gänget ner på stan. Hur fan vad seg det är där du ligger och är sned. De var dumma mot dig Jesus. Det är inget mer med dig. Upp och hoppa Jesus, komma. Nu ska hela jävla gänget ner på stan. Här är Lukas och Johannes. De är peppade till max. Kom igen nu Jesus, fan nu är det dag. Roligt händer den som är för slö. Du kan inte ligga där och vara död. Här är killarna som ställer upp för dig. Och det är bud på en sjuhelvete skalej. Sen i lördags har systemet varit stängt. Och köpa dyring var väl det vi hade tänkt. Men nu står vi här med vatten för att kassan gått i syn. Vi behöver gamle Jesus för att trolla det till vi. Upp och hoppa Jesus, come on! Nu ska hela jävla gänget ner på stan. Fy fan vad sikt det är när du sitter och är sned. De var dumma mot dig Jesus, det är inget mer med dig. Hoppa Jesus, come on! Nu ska hela jävla gänget ut på stan. Där är Marcus och Matteus, de är peppade till max. Kom igen nu Jesus, fan nu är det dag. Gud. Staffan hade sån här flipflop på sig så han snubblade lite i början. Men det gjorde Gud. Då ska vi snacka om den här låten tycker jag. Stellan, jag förstår att orken tryter på en gammal man, men... Stellan, du är bara på fel låt. Världens bästa låt. Jag har tre sämsta i rum. Vi packade på Scandic Crown Hotel. Vi hade pratat politik. Vi hade pratat BNP och multinationell. Vi hade pratat om etik. Jag hade tuggat orättvisor som en bubbelgum. Och sedan tröstat mig i baren.
I morse när jag vaknade så kom jag ihåg min dröm. Jag hade snubblat över svaren. Det var en dröm om nya Sverige, om demokratiska system. Det var en dröm om hur vi löser det vi kallar för problem. Boogie! Alla dansar boogie. Boogie! Alla dansar boogie. Boogie! Vredespassan gungandes ikväll. 60-bussen spinner loss i gruset. I varenda kiosk och på varenda cykelställ. Spanare som bumpar loss med buset. Och tänk er alla nolevrets nazister i kostym. Med stora slag och tajta brallor. Och hela jävla femmanhuset stinker av parfym. Vad tänder stråbar och marschaller. Och de som flytt från andra länder och kommit hit till ingenting. Kan alla ta varandras händer och dansa i en diskoring. Boogie, alla dansar boogie. Boogie, alla dansar boogie. Jag gillar boogie till 1000. Nej, 10 000. Boogie, alla dansar boogie. Jaja. Alla dansar, yeah! Ju äldre vi blir desto långsammare går det. Men nu kan vi tacka. Ja, gör det för den här låten om du vågar. Tack så hemskt mycket publiken. Hittills i alla fall har ni skött er utmärkt, måste jag säga. Ja, det var ju någon stackare som heter Tony som fyllde år idag. Din jobbiga chef har skrivit in sån här lipmail. Åh, ni kan väl hälsa till Tony, han fyller 30 idag. Nu gör vi det, Tony, grattis. Jag hoppas inte du sitter själv i corona. Det kan hända ibland att man är tråkad och längtar ut. Det kan hända att man tröttnar på det man gör. Man kan känna sig deppad och vill att livet ska ta slut. Att man ser i tristessens grå kulör. Man läser i tidningen om folk som förgör. Där ser man hur verkligheten är. Man läser i tidningen om folk som förstör. Och det är klart man vill vara med. Tänk att få vara pickadulver man i vilda västern. Rida runt och skjuta folk ifrån hästen. Skjuta indianer, indianers barn. Deras hus, djur, katter och hundar. Och ta deras fruar och sina som fan. Det är klart det är tråkigt att aldrig få vara sig själv. Tänk att leva ett liv och aldrig släppa loss. Att lägga band på sina känslor kan aldrig vara bra. Om man är en himmel som vill slåss. Alla människor borde ha det lika bra. Varför inte slåss i alla land? Alla människor borde ha det lika bra. Och på slåss om dem ibland. Tänk att få vara pickadulver man i vilda västern. Rida runt, skjuta folk ifrån hästen. Skjuta indianer, indianers barn.
deras husdjur, katter och hundar, och ta deras fruar och styrna som fan. Och tänk att en gång får gå bärsarka gång på ett disco. Det var som en vädare kvar med en skridsko. Sparga på brudar som lider ner. Och skjuta mig i värt tills ingen reser sig ner. Tänk att få leva i ett land helt utan lagar. Skjuta alla djuren som går i haga. Rysa in i lagården och stycka kor. Och sticka den i bonden. Och sticka den i bonden. Och sticka den i bonden och bondens bro. Åh Gud. Tack så mycket. Det är ju 42 grader uppe på scenen nu, bara så ni vet det. Om ni gnäller över att vintrarna brukar vara kalla. Här fick ni, säger jag bara. Åh Gud. Vi har ju lagt lite igen då. Nu är det på fel låt igen, ställa. Helvete, vad dåligt. Han är så gammal nu. Riktiga killar kan allting om videos och utegrillar. Och riktiga källare frågar aldrig någon om lov vid pokerkvällar. Och riktiga fem heter Kent och Glenn och har Buttricks skämt på kalsingen. Skojar om negrar, tar poäng, då funkar en grabb i gäng. Men det är lite gay att ha en tjej. Ja det är det, ja det är det. Riktiga killar mäter kuk, snackar trav och blottar sig. Riktiga killar tar en porrfilmskväll. Har man en tjej är man homosexuell. Riktiga grabbar klappar tack till Gary Moore med jobbalappar. Och härliga gubbar bjuder fint på rebensbjäll och HB-nubbar. Och riktiga S tar ett ton i press, snackar två tons pass ABS. Skojar om judar, får ett flabb, så funkar en riktig grabb. Men det är lite gay att ha en tjej. Riktiga killar gör sit-ups, bryter arm och puckar sig. Riktiga killar tar en porrfilmskväll. Har man en tjej är man homosexuell. Walk on, kom igen nu då! Riktiga killar hugger ved, spelar golf och solar sig. Riktiga killar tar en porrfilmskväll. Har man en tjej är man homosexuell. Oj, oj, oj. Här plöjer vi igenom låtar. Tack så mycket ni som har swishat också. Det vet vi ingenting om än, men vi tänkte att räcker lite bensin och diesel så kommer vi hem till Göteborg i alla fall. Kommer vi till Mälby strand kan vi sova och ställa. Och ni vill inte att vi ska stanna kvar här, jag lovar. Jag är glad att teknikgänget som är här också är här. För utan dem så hade det inte blivit någonting ikväll. Och ni får gärna själva ge er en applåd. Ja. Ni får också swisha om ni vill. Är du klar, Kalle? Mm. Där kom det, säger Kalle. Det känns som att det är en gitarr som är stämd på ett annat sätt än resten av bandet.
säger att Matisse är världens bästaste konst. Och herre jävla vilka grejer han har gjort. Vissa säger Jackson Pollock för han var så fläpp, eller Picasso för han målar så fort. Någon som William Turner och någon som Magritte och någon som Brack och någon som Corot. De kan säga vad de vill och tugga luft och gå på, men vi gillar det vi gillar ändå. Vi gillar snabba bilar, snabba bilar, snabba bilar och fitta. Vi gillar snabba bilar med läder och krom och hyggelsen utan kondom. Vissa menar rappagris som skrivit Reselektiv borde fått Nobelpris i år. Andra säger Carl Mastiffan som någon magisk diktion och jag gör honom kiklar och svår. Någon som Margaret Atwood och någon Amy hos oss och någon som Pynchon och någon säger Smith. De kan säga vad de vill och tugga luft och gå på, men vi gillar det vi gillar ändå. Vi gillar snabba bilar, snabba bilar, snabba bilar och fitta. Vi gillar snabba bilar med läder och krom och fyller sex utan kondom. Wow! Vi gillar snabba bilar, snabba bilar, snabba bilar och fitta. Vi gillar snabba bilar med läder och krom och fyller sex utan kondom. Tack så mycket. Umpa, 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 umpa. Vi kör vidare i det tempo tror jag faktiskt på den här låten. Nu kommer en riktig låt. Är blåset med eller? Nej. Kom igen nu. Du är värre än Truls. Ja, vi ska köra låtan Lindome och jag är ju därifrån så jag får ju ta den. Det blir bra, det blir rätt när du väl kör sen. Ja! Ja. En, två, tre, fyra! Oj, ja. Vi var tio glada gubb som gled på restaurangen in. Bord för 12 beställt men 2 kom aldrig med. Och från början var vi 17 pers men några backade ur. Och en annan gång så var vi 23 som skrek Malady, you know, ingen alkohol till oss. Ställ undan allt det där, vi ber blott läsk i glasen här. Manir, Malady, you know, blott för era skull det är. Man blir knasig när man blandar sprit och GHB. Ja! Ingen alkohol till oss. Ställ undan allt det där, vi ber blott läsk i glasen här. My dear, my lady, you know, blott för eran skull det är. Man blir knasig när man brandar sprit och GHB. Ja! Jag presenterar bandet. Det är Tom Glasberg, percussion, Carl Krusell på Ben Hur munspel. Och så har vi blåset också, det är de andra. Det är resten. Det är kanon.
Tack så hemskt mycket, Tony. Det var jättefint gjort. Och det, vi tycker att vi kastar oss gärna mellan olika känslor. Det är någonting vi är bra på. Oftast brukar vi vara glada eller fulla. Och när vi är fulla så är det svårare att hålla tillbaka känslor, så då kan vi ofta bli glada. I normala fall så håller vi igen det som en traditionsenligt svensk brukar göra. Det är droger. Utom midsommar. Fem på morgonen i New York City går en man i en sliten gammal hatt. Sveper rocken kring den tunna kroppen, puttrar till, det har varit kallt i natt. Ser en strumpa sticker ut ifrån hans skor, vandrar vidare men utan framtidstro. Fem på morgonen i Hallonbergen står en kvinna med gråten i sin hals. Tittar håglöst in i morgonsolen. Hon är trött, hon har inte sovit alls. Två av 5 miljarder människor på vårt klot, men mot deras ångest finns det ingen bot. Jag blir ledsna för att de inte är från Göteborg. Jag kan inte se hur Gustav Adolf pekar på sitt torg. Det är inget fel på att vara idiot, men inte riktigt rätt ändå, ni vet om allihop. Och de gråter så det krampar när de får en inre syn av hur vi som är från Götet tar en öl på Avenyn. En fotbollskille får sitt genombrott och snackar popkontakt med 5 italienska klubbar. Ändå känner han att tåget har gått. En annan gubbe med en nollonfisig och en läderhuva skriker ta mig röven gubbar, men det ger honom inte något. Samma tomma blick och tårar salta smak. Om man frågar säger båda samma sak. De är ledsna för att de inte är från Göteborg. De kan inte se polisen dunka buss på Schappans torg. Och det är inget fel på att vara från Mölndalsbro, men inte riktigt rätt ändå, 14 stopp i fyran. Och de gråter så de krampar när de får en inre syn av hur vi som är från Götet, av hur vi som är från Götet, av hur vi som är från Götet tar en öl på Avenyn. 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 Tack så mycket från oss. Tack så mycket från oss. Nu ser jag redan sudd ut, så det är nog dags att gå och lägga sig. Hur säger man? Ni som är bakom kameran tackar vi från oss här uppe på scenen för ett utmärkt arbete faktiskt. Och jag vill gärna utbringa en skål. Nu har jag ingenting att dricka, men det är ju andemeningen som räknas. Och för ni som satt bakom sändningen, hemma i eran soffa och löga, tack för att ni har orkat med en timma av oss uppe på scen. Nu ska vi, snabba som oljade blixtar, kasta oss ner i en soffa där. Och han har ställt fram champagne.
trodde jag, men det blir nog bara vanligt kranvatten. Men ge oss en minut så dyker vi snabbt upp i en intervjusoffa. Och ja, det vet man ju aldrig vad som händer. Hej då! Ja, Göteborg levererar. Igår slog IFK ut Hammarby och cupen. Stor applåd för det. Och idag har Göteborg skickat sin roligaste, bästa partygrupp till Malmö. Vi tackar för det. Och här kommer några svettiga, härliga gubbar från Göteborg. Jag är från Lindomen. Lindomen, det vet jag inte ens vad det är. Då. Jag får börja med att fråga. Ni är ju vana vid en djävulsk publikrespons. Hur känns det att spela för tom lokal? Det är som när ni repar. Det är som när ni repar. Bra svaret. Ni ser jävligt svettiga ut. Alltså. Ja, det var jättevarmt alltså. Ja. Jag lovar. Du är lite sugen på den här ölen ändå, Kalle, va? Ja, vi har utbyt. Nu hörde inte ni att jag sa att vi är glada redan innan ni kom. Jag sa Göteborg levererar IFK slut Hammarby igår. Det är väl underbart. Underbart, underbart. Ja. Ja, men det var lite så vi tänkte. Ni tänkte kan du om kan vi. Förfest. Ja, det är ingen motsatsförhållande. Nej, vi ska inte slå ut någon. Vi har fått lite frågor här från folk som har mejlat in. Ja, underbart. Först vill jag fråga själv. Ja. Vad skulle ni kalla denna genre ni håller på med? Jag vet i närheten av musik. Nej. En så här jag kan den. Torssons på speed ja. Wow. Göteborg. Det var en rätt bra. Jag vet om vad Torssons. Jag fuskar lite igår och kolla på Wikipedia. Och där stod det att det kan även gå in under så kallad könsrock. Jag ska inte tro allt som står på internet. Vad är könsrock är då min fråga. För det blir jag jävligt nyfiken på. Ska vi ta hela resan från Johnny Bode och framåt? Eller? Ja, ja. Den kan väl alla och en var. Ja, Johnny men Bode, det är där det börjar alltså. Underbar kille, skriver mycket slagers och grejer. Även verksam i Malmö. Spårar väl ur rätt tidigt kan man säga. Ja. Var skyldig alla pengar och flaxa lite utomlands och lite hit och dit. Och kom tillbaka som Gossan Ruda och spelade in skivan Bordellmammans visor. Det är där det började. Och det var där det började. Han flyttade till Malmö för att polisen var snällare mot honom här än i Stockholm. Ja, tack Kapelle för det. Det var smart av honom. Ja. Jag hade hoppats att någon skulle svara. Könsrock. Ja, kön utanför Göteborg lite nu. Könsrock. Ja, nej, det är inte könsrock. Ja. Nej, men vi klassar oss inte som könsrock. Men vill man klassa oss som det får man gärna göra det. Sportspott. Man får klassa oss som dansk. Det får klassa oss som könsrock, tror jag. Ja, men Johnny Bode är ju en bra förebild. Ja, ja. Har ni andra band från Sverige som ni kan känna någon samhörighet med? Gullan Bornemark. Ja. Det är Iggesundsgänget. Ja, det var minst lika dåligt som det vi gör. Iggesundsgänget. Ja. Ja. Gullan Bornemark hade faktiskt musikskola där jag bodde. Ja. Jag gick inte där. Jag vet inte hur det var Iggesundsgänget. Nej, men det var en dansband. Hur ung är du egentligen? Alldeles ung. Nej, men jag tänker så här, för att jag vill alltid ha det till att det är ett band mellan Malmö och Göteborg, eller Skåne och Göteborg. Mycket starkare än Malmö, Stockholm eller Göteborg. Snälla Malmö och Göteborg, Gyllene Tider tänker jag på. Nej, det är mellan där då. Det är band mitt emellan. Det är från Göteborg. Nej, men det är inte lite det så. Det känns alltså. Jag vet att ni är jättestora i Göteborg, men spelar ni i Stockholm också? Faktiskt, ja. Vi har varit där. Och det funkar? Ja, det funkar. Ja, vad bra. Det finns bra Stockholm också. Alla utflyttade Göteborg. Jag hoppas att detta kan bli början till någonting i Malmö. För jag vet vad första gången ni spelar här. Ja, herregud. Vi kommer gärna tillbaka. Maten var så jävla god här. Ja. Herregud. Ja. Det har blivit så väl omhändertaget. Kan man köpa här ute på hörnet? Vad har vi att jämföra med? Mjölby. Mjölby. Åh, gud. Ja, vi går, let's not go there. Det var bra från början, tror jag. Peter, om du ser det här, vi gillar dig. Vi gillar dig. Men vi gillar inte Mjölby. Är ni gamla kompisar allihopa från början? Nej, vi hatar varandra. Så ska det vara ett band. Från början är det nog så. Jag är yngst i bandet. Du är yngst? Eller jag är inte riktigt nu längre. Men jag var det. Från början var det. Måste du utveckla. Du var yngst men är inte längre. Nej, för du hakar på ett gäng yngre killar. Yngre killar. Jaha. Det kallas för yngring, va? Ja. Och det var mest, de här blåsarna var med mest för att Tony hade då komplex och han var yngst i bandet. Så men jag har hört rykten om att du började som en sportgrupp. Ja, vi var en liten friidrottsförening. Nej, vi började inte som sportgrupp. Men den här killen har varit proffs i Kärnslöten. Nej, han har inte alls det. Men Tom, jag säger för dina smilgrupper att du ljuger. Nej, han ljög. Det var inte Kärnslöten, det var Hamburg. Är det sant? I volleyboll? Vi gjorde en liten session där. Eller vi, jag och några andra killar.
Jag åkte hem rätt fort igen kan jag säga. Jag hatar Tyskland. Nej, jag älskar Tyskland. Men det börjar så och så... Ja, vi höll på att idrotta, paja kropparna. Tänkte jag och Jörgen, ska vi göra nu? Vi skriver lite låtar. Och så efter några veckor tog vi med Tom. För han var ju så som en apa. Han var med på scen, tyckte han. Så kunde vi ha honom med. Ja. Men han är på. Ser arg på dig nu. Ja. Nej, inte nej, alls. För det... Vi spelar ju inget instrument från början. Jag spelar flipper. Flipper? Ja, första låten så spelar jag faktiskt flipper. Det är det roligaste jag vet. Jag är för dålig att spela musik. Nej, fan, men ni är jävligt bra musiker. Man tror, bara för det är humor i musiken att ni inte kan spela. Ni spelar för jävligt bra. Nej, vi kan inte spela. Vi får det oss ut som vi kan spela. Det är det som är tricket med det här bandet. Ja. Vi låtsas att vi kan. Vi är ju en teatergrupp så. Nej, men jag måste säga det är jävligt bra. Men jag fattar inte hur ni orkar i det tempot i en timme. Det var en kort gig. Jo, det var väldigt. Och låtarna kanske gick långsammare idag också. Ja, det gjorde det, Staffan. Ja, jag gjorde det. Det var varmt idag också. Ska du fylla ut den här timmen också? Då har vi fått en fråga från Per-Åke i Vittsjö. Han brukar faktiskt skriva in. Han är precis som jag nyfiken på ett ord som en platta av er heter. Skinkankare. Det är faktiskt ett av de roligaste ord jag har hört. Vad är det? Vi håller på att försöka lobba in det i SOL nu. Ja. Vi har inte fått in det än. Jag ska också lägga min röst på det. För vi har inte fått in någon bra förklaring på det här, men det är ju vad det heter. Det är inte så svårt egentligen. Ankar och skinka. Det är bara kolla på skivanslaget. Ja. Det är faktiskt precis vad det är. Det är ett ankar gjort av skinka. Okej. Okay. Hur kommer man på denna idé? Det är den konstnärliga friheten, ska jag vara på sig. Nej, jag har speciella idéer i Göteborg. Ja. Det går att göra i Kassler också. Lättare i Kassler. Det är lättare i Kassler, för den håller ihop bättre. Det är lättare att göra damben i Kassler. Alltså, faktiskt. Ja. Testa, vi var inne på könsrock innan. Nu hörde inte jag riktigt vad ni sjöng, för PA är inte på riktigt, utan ni hör i PA-anläggningen. Och då är det en låt som handlar om snabba bilar och... Om du frågar min 4-åriga son, så är det filtar. Så tänkte jag också. Filtar. Jag hoppade så att det var... Filtar, ja. Men vad är det egentligen? Nej, det är filtar. Det är så? Ja, det är filtar. Där har vi och där har vi könsrocken. Ja. Då hoppas jag Per-Åke i Vittsjö fick svar på sin fråga. Ja, jag hoppas det också. Och kan du sova lugnt, Per-Åke? Ja, köpa en skiva för att se hur ett skinkankare ser ut. Jag trodde faktiskt det var Leif GV med sina korvrytar och grönslikar. Det skulle man kunna tro. Ja, han var ju väldigt inblandad. Humorna är viktigare än musik också, har jag förstått. Ja. Mm. Och då måste jag ju fråga, vi börjar med Tom. Vem är den roligaste människan från Göteborg? Sten-Åke Cederhök. Han är tvåa på min lista. Kalle? Peter Apelgren. Han också. Men han är du är så jävla lik han. Så han gills inte. Och du är så lik han, så jag tror det är faktiskt... Jag är nästan lika lång som han, tror jag. Han är lika krum som Jabbarna. Han är. Han har lite mer kort. Nej, men det är väl Tom Glasberg, jävla namma, tycker jag, som är den roligaste. Han är bra på att förelämpa publik. Det är ett då har du fått flest röster. Den roligaste tycker jag är ju Bengan Blomgren. Överhuvudtaget. Inte bara i Göteborg. Han är världens bästa gitarrspelare dessutom. Vilket är ju ett plus om man är dessutom rolig. Det rimmar ju oftast inte. Nej, han säger duktig och rolig. Du kan inte vara liksom... Han tar inte så många toner, han säger inte så många ord. Men det han gör är bäst. Oskar Ronjak alltså. Är jävligt rolig. Oskar Ronjak är rolig. Vem? Oskar Ronjak i Hemmefål. Han är väldigt rolig. Och spelar också gitarr. Ja. Och spelar också gitarr. Vilket är jävligt konstigt. Och bor i Göteborg. Ja, strax utanför. Landvetter. Ja. Underbar människa. Och rolig. Hans kalas vi åker hemma, herregud, att vi kom hem nu. Alltså, är det så som ni sjunger och berättar mellan låt, det är ett jävla parti? Ja, varför skulle vi annars hålla på med det? Ungefär som jag då. Det går ju liksom inte att skoja om någonting om man inte har varit med om själv upplevt det, kanske. Det är sant. Ja, det är ju, och då är vi tillbaka till snabba bilar igen. Kör vi snabba bilar och andra bryr mig inte om. Jag har ju trimmad Volvo att stå på utsidan. Trimmad Volvo, såklart. Den med mest erfarenhet på bilar i det här gänget är ju Carl Kusell. Jag har förstört mest bilar i hela Europa, tror jag. Jag själv kör med uppe, det går inte så fort kan jag säga. Ja, men det är lugnare så, tror jag. Då får du nöja dig med filtar. Det var så jag tolkade texten. Jag satt och tänkte, snabba moppar och filtar. Jag hoppas jag hör fel, men det gjorde jag inte. Nej. Kalle ägde en jättefin moppe som han lämnade in till verkstaden för att få lite justerad. Då sålde de den. Så jag snodde en annan moppe på verkstaden. Och det var min. Det var en gammal huskvarna. Jag snodde den med det är preskriberat, va?
Jo, den levde ett tag. Sen sålde jag det här vidare till en annan gubbe. Han har ett tomshus. Man kan alltid gömma. Är du också en del av din image som är lite halvkriminell och ser ut som en Blues Brothers? Tony är den kriminella i bandet. Jaja, ser man, jag är tatuerad. Ja, det är läskigt. Jag har inget att välja på. Liksom. Nej. Vi andra är lite mer som så här Jesu lamm. Fromma och snälla. Tillbaks till bandet. Jag har ju min frigång från anstalten. Jaja. Tillbaks. Vad är klockan? Det är därför jag ska vara tillbaka. Jag har klickat ut en timme till. Jag har klickat ut en timme till. Tillbaks till bandet. Ni har gjort en jävla massa skivor. Är det bara originalmusik? Så har jag. Ja. Det är det alltså. Och vem gör låtarna? Han är inte här. Han är inte här. Han är Jörgen. Han vill inte vara med. Nej, alltså han sitter på sin ö och jobbar på nästa skiva för sig själv, tror jag. Men han är så kallat kvar i gruppen, men inte live. Ja, han tröttnar på det här live-honkandet. Så han drog sig tillbaka från det. Och så sitter han och pular och skriver. Och så, när han har skrivit färdigt så träffas vi och spelar in. Och... Han behöver inte ens skriva färdigt. Nej. Jag vill göra en skiva. Det är flera gånger vi har varit i studion när låten är inte färdig. Vad gör vi nu då? Jo, vi går ut en skiva på en vecka. Vi spelar in den. Lördag, söndag. Då får vi ta matpass här nu när vi har spelat in. För texterna är inte färdiga än. Men vi andra, Jörgen tog en bib gin tror jag. Och vi andra gick och käkade. Och sen när vi kom tillbaka. Och texterna är klara. Texterna är färdiga. Jajamän. Till och med de danska bitarna. Ja. När ni spelar på hemmaplan i Göteborg. Kan tänka mig det. Jävla stå här. Ja, det är helt riktigt. Vilka ställen brukar ni spela på? Göteborg. De som vill ha oss. Jaha, där. Vi brukar spela på Trädgård, men det får vi inte komma till något. Nej, det blev lite sådär. Lite välkomna. Det var för stökigt. Vår publik var för stökigt. Det blev lite stökigt. Det är ju stort, men ni drar så mycket människor där. Ja, sen har vi spelat på Sticky Fingers. Trädgård några gånger. Sticky Fingers. Fick ni komma tillbaka? På Sticky Fingers fick vi komma tillbaka. Men Sticky Fingers fick inte finnas kvar. Nej, den låg ner sen. Om någon. Men ni stängde stället. Ja, det verkar inte. Nej, det var nog inte vi som var skuld till det. Det var några kronofogdar och lite andra arga gubbar. Du bara hittar på nu. Ja, jag tänkte det. Hur långt norrut har ni spelat? Luleå. Är ganska långt på högskolan är öppen. Ja. Flugit upp och för då väsen och det var inte jag, men då kissade någon i någon papperskorg. Ja, nu tar vi inte det nu. Men varför har ni spelat i hela Sverige och inte i Malmö? Ja, det är konstigt för Malmö ligger på västkusten och vi är ett band från västkusten så vi borde ju varit här nere tidigare. Men det har till och med varit i Sveg. Inga högskolor här va? Jo, Lund. Fan, inte Lund. Lund ligger lite i Malmö. Malmö har högskola också faktiskt. Vi har spelat i Lund. Men nu kanske vi kan ändra på detta efter idag. Tycker jag vi ska se till och jag ska göra mitt bästa för att ni får komma tillbaka. Och därmed tackar jag för en jävligt kul dag. Ja, tack. Vi tackar själva för sällskapet. Ja, det var tack själv. Vi ses i jävla barn. Vi ses i barn. Jag är inte så bra på göteborgska, men ändå. Nej, men. Det är inte så bra.